Idag är det den 6 oktober och jag tänkte visa hur jag har fått arbetsro på mina lektioner. Jag heter Marie Rödemark. Jag har varit YouTuber sedan 2016 och jag har varit lärare i 35 år. För er som är nya så är jag lärare i svenska och franska. Jag har skrivit 10 läromedelsböcker i franska för gymnasiet i steg 1, 2, 3 och 4. Så här välkomnar jag mina elever. Det här är skolkorridoren och här A455 är min lektion. Är det någon som hör mig? Tro. Jag har en fantastisk utsikt med fönstret där. Vi kan gå dit och titta först. Hej och välkomna till en strukturerad lektion. Måste visa de fantastiska höstfärgerna. Ljudexperten hör mig. Ljudet klipper ingenting. Tack Viktor. Helt fantastiskt väder idag. Och ni ser att våra träd börjar bli gula. Ja, ni är så välkomna till en lektion. Ni är välkomna till min vardag kan man säga. Så här hälsar jag alltså mina elever välkomna. Jag står här vid min dörr. Och sen så går vi in i mitt klassrum. Alla elever lämnar sina telefoner i ett mobilskåp. Första lektionen så lämnar de sina mobiler här. Sen stänger vi skåpet och låser skåpet. Så får de hämta ut telefonerna när dagen är slut. Om det är någon som inte lämnar in telefonen utan man upptäcker att någon har gömt en telefon så får de hämta ut telefonen hos rektor. Det är lite jobbigt tycker eleverna. När de kommer in i klassrummet så har jag gjort så här. Här lägger jag deras bok, jag lägger ett suddigum och jag lägger en penna. Och det ligger så på alla bänkar så att de vet exakt var de ska sitta. Jag räknade ut att om eleverna inte har med sig sitt material utan att de måste hämta penna, de måste vässa en penna, de måste leta efter ett suddigummi, de måste hämta sin anteckningsbok i skåpet, så tar det nästan 5 minuter varje lektion. Jag har 3 lektioner per vecka. Och det innebär då att det skulle ta 15 minuter per vecka. Jo, det finns pennor med sudd på, men vi har inte de pennorna, Viktor. Oj, nu missar jag en fråga. Alltså, ibland får jag till det. Hur gamla är mina elever? Ja, på den här skolan är mina elever... Alltså, den här skolan är gjord från förskoleklass. Jag ska förklara vad geometriverktygen heter på svenska. Vi har från förskoleklass till årskurs 9.
Men jag undervisar i 7:an, 8:an och 9:an. Det är den obligatoriska grundskolan. Högstadiet heter det. Och då är barnen mellan 13 till 15, 16 år på den här skolan. Okej, de har fått... när de kommer in så har jag musik på. Och jag tänkte faktiskt visa hur jag gör en lektion. Bara för att visa hur jag har fått arbetsro. När de kommer in så har jag ganska lugn musik på. Och jag brukar välja mellan att ha de här 3 spellistorna på Spotify. Här finns det en som heter 2023 Top 5 JIPF. Det är franska. Jag tror att det är Franska institutet och franska ambassaden som har gjort den spellistan. För att fransklärare och frankofoner kan lyssna på den. Sen har jag en spellista som heter French Jazz Café. Och där finns det otroligt mycket skön musik. Men där sjunger de ganska mycket. Så att när eleverna ska ha arbetsro så har jag inte på den listan. Den här listan brukar jag ha på väldigt mycket. Den heter Coffee and Chill. Och den listan är helt fantastisk. Jag satt med en kollega och vi skulle göra en stipendieansökan. Och då satt vi på ett café i säkert 3 timmar. Stefan säger, om du vill kan vi också tala franska. Detta språk talas också i Schweiz. Ja, jag pratar faktiskt franska flytande. Jag har säkert en svensk accent. Därför att det har man alltid. Jo, jag har, när det är jul på franska så spelar jag annan musik. Tyvärr kan jag inte spela musik nu. Därför att YouTube kollar all bakgrundsmusik. Och har man inte rättigheterna till den musiken så får man inte publicera. Då anses filmen inte uppfylla alla kriterier för att man ska få visa den. Så när eleverna kommer in så har jag musik på. Det är ganska lugn musik. Ibland sätter jag på lite mera rockig musik så att de får lite energi när de kommer in. Så det känns som lite fest kanske. De sätter sig vid sina platser ganska direkt. Och då har de penna och sudd och anteckningsblock. Och sen väntar de på mig. Och då gör jag så här. Jag har på tavlan, vi har en sån här Ja, när du gör nästan live har jag hört att du kör lite musik. När jag gör live, då finns det att jag använder 3 program när jag gör filmer. Tack Kristin. Hon skriver att jag är en mycket inspirerande lärare. Ja, jag har fått ganska mycket priser för min pedagogik och mitt arbetssätt. Det är roligt. Jag tycker om att undervisa. Vi har en sån här projektor i taket. Där har vi en projektor där jag kan koppla min dator och så visar jag på tavlan. Så när de kommer in, då står det exakt vad vi ska göra under lektionen. Jag skriver även vilken tid. Så här står det. Språkfika den 6 oktober 2024. Klockan 12.00 till 13.00. Många elever måste absolut veta när börjar lektionen, när slutar lektionen. Och står det så där tydligt, då vet de från början. Okej, jag har presenterat mig för alla nya. Jag heter Marie Rödemark
Jag har varit lärare i 35 år och jag älskar språk. Jag älskar utveckling och jag fullkomligt älskar att undervisa. Och jag brukar säga att jag får raketbränsle. Alltså hela jag blir så full av energi när jag har en lyckad lektion och när jag vet att mina elever har lärt sig saker. Då får jag så här nästan fnatt. Alltså jag blir så glad så att det bara bubblar som champagnebubblor ända från tårna och ända upp i huvudet. Ja, jag är även föreläsare. Jag har föreläst väldigt mycket i språkpedagogik och språkmetodik och ledarskap. Jag läste faktiskt, vi fick veta på en föreläsningsdag att om man har en bra lärare så kan man lära sig kursen på halva tiden. Om man har en medellärare så lär man sig den på hela, alltså på den tiden som kursen är. Men har man en lärare som inte har någon bra pedagogik eller metodik eller struktur eller ordning så kan det ta dubbelt så lång tid att lära sig en kurs. Och jag brukar föreläsa ledarskap. Jag fick en fråga vilka nationaliteter det är på mina elever. Jag undervisar i svensk skola, svensk grundskola. Men i mitt klassrum så har jag elever ifrån alla möjliga länder. Men jag undervisar i svenska och franska i den svenska grundskolan. Och jag undervisar inte på SFI. Ja, Viktor skriver att mina lärare på gymnasiet förstörde flera ämnen. Under tiden jag har varit elev så har jag haft väldigt bra lärare. Och jag har haft väldigt dåliga lärare. Men jag hoppas att så många som möjligt har haft bra lärare. Och när jag hade dåliga lärare, då bestämde jag mig för att jag skulle skita i att den läraren var dålig och lära mig själv. Så att i de ämnena där jag hade sämst lärare blev jag oftast bäst. Fick jag bäst betyg. För jag tänkte så här att den läraren ska inte få påverka min framtid. Jag tänker bli bra i alla fall. Ja, jag har presenterat mig. Jag har pratat om hur man blir välkommen till en lektion. Och så har jag datorn står alldeles här. Så då scrollar jag upp hela tiden. Här har jag har pratat om musiken. Och det jag ska prata om, jag har pratat om anteckningsblocket och pennan och suddet. Och jag har faktiskt valt i år att köra mer analogt än digitalt. Ja, Stefan skriver att som vuxen har du insett att man inte lär sig så mycket av bara ord utan att man kanske måste ha det i sitt sammanhang. Jag ska visa. Jag har pratat förut i någon film om att jag lär mina elever texter ofta så här. Att det står på franska på ena sidan och sen står det på svenska på andra. Det här har pedagogen Lozanov sa det. Han undervisar i spalter. Så att ser hjärnan att det står au revoir maman och sen står det adjö mamma eller hej då mamma här. Au revoir Alexandre et bonne journée. Hej adjö Alexander och ha en bra dag. Då lär man sig bättre kanske att få texten i ett sammanhang. Sen har jag bestämt mig för i år att det blir för stor frestelse för eleverna att ha datorn framme hela tiden. Därför att de väljer att
hoppa in på andra sidor än de sidor jag vill att de ska vara inne på. Våra skoldatorer är låsta, så vissa sidor kommer man inte in på. Alltså de låser det på kommunal nivå. Men eleverna hittar alltid vägar att hitta spel och de tittar på saker de vill köpa och så vidare. Så en lektion av 5 kanske jag har dator. Och då använder vi oftast dator att lyssna. Jag har väldigt mycket ljudbaserad inlärning. Och här har jag hittat en kundvagn. Jag fick den här kundvagnen gratis på ICA. De skulle slänga dem. Och här har jag märkt alla mina hörlurar så det står franska Marie på dem. Och mina elever läser in väldigt mycket texter. När jag kommenterar uttalet, nu ska jag öppna en annan dator. Idag har jag förberett mig för att med mycket teknik så att ni får se lite grann hur min vardag ser ut i skolan. Och när jag kommenterar, alltså eleverna läser in texterna för mig. Så jag ska se ifall jag kan hitta någon. Så när de läser in en text så kommenterar jag deras text. Och jag ska se om jag kan visa hur jag kommenterar. Okej, jag vänder på kameran. Här har vi Teams. Och till exempel så går jag igenom en fransk text så här. Nu vill den inte starta. Okej, nu öppnar den i ett nytt fönster. Jag höjer ljudet. Du läser utan att ha något uppehåll mellan orden. Jag skulle råda dig att lyssna några gånger till på texten och läsa den högt några gånger innan du läser in. Pays, S uttalas inte. Europe. Kilometre carré, den hoppar du över. Den här sa du rätt på ibland. Environ. Ons har faktiskt ett å-ljud. Om du hade lyssnat på texten flera gånger. Oj, nu ska vi se. Jag skulle vilja att någon lyssnade på er när ni läste upp. Och sen kommenterar man de olika orden så att man får ett bra uttal. För om man har ett bra uttal från början så är det mycket lättare att lära sig ord sen. Okej. Så när de jobbar digitalt, då lyssnar de oftast på ljudfiler. Och då ser jag att eleverna har hörlurar på sig. Och att de lyssnar och att de antecknar. Och så fort de har lyssnat klart på en text så spelar de in den till mig. De skickar den som en fil. Och då lyssnar jag på den och så rättar jag den. Och sen så går jag igenom texten med dem. Så redan mina årskurs 7 i franska har väldigt bra uttal. Jag jobbar väldigt mycket med ljud. Ja, jag har en struktur så att alla vet vad de ska göra. Viktor säger att han hade perfekt uttal. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, och sen så har vi gjort så här. Det finns studier som visar när eleverna är som mest otrygga. Det är till exempel när de kommer in i ett klassrum och inte vet var de ska sitta. Och då blir de osäkra. Så vi har på våran skola så måste vi ha klassrumsplacering. Så min sal är den här. Och det här är klassrumsplaceringen i min sal. Och sen lägger jag ju ut anteckningsblocket på varje bänk så att alla vet vart de ska sitta. Det står ju deras namn på. Ja, så här börjar jag en lektion. Och sen så
när vi går igenom, och det är jättebra, därför att här är ju ett dokument där jag skriver allting i. Och det är som min digitala anteckningsbok. Så jag vet alltid vad jag har gjort med alla elever. Och sen så har vi andra digitala plattformar. Så fort vi har gått igenom en lektion så klistrar jag in det här i den digitala plattformen som eleverna har. Så då vet de också vad vi har gjort under en lektion. Och så vet de också, om de har varit sjuka till exempel, så vet de vad vi har gjort. Ja, vad tycker ni om min klassrumspedagogik? Att man kommer in och att man inte förlorar någon tid. Ja, vad ska jag prata om mer? Här ser ni vad jag tänkte prata om idag. Det är ungefär så här jag gör när jag ska hålla en live. Fast då brukar jag skriva på ett anteckningsblock. Väder. Ja, det är höst. Det har blivit höst i hela Sverige tror jag. Man kallar det för meteorologisk höst. Om det understiger en viss temperatur, alltså då det måste vara tillräckligt kallt ett visst antal dagar i rad för att det ska bli en meteorologisk höst. Men jag kan se att det är höst därför att färgerna är gula på alla träd. Det är faktiskt snö på Åreskutan. Där uppe är det så kallt så att ja, Viktor, meteorologisk är svårt att uttala. Jag håller med. Ja, väder. Sen står det firade farmor plankstek. Ja, jag har jag har barn med 2 olika män. Så jag var tillsammans med Fredrik i 15 år och vi fick Johannes. Och Fredrik har fantastiska föräldrar som heter Anna-Britta och Åke. Så de är ju farmor och farfar till Johannes. Men de är inte farmor och farfar till Jonathan. Eftersom nu har jag varit tillsammans med Thomas i nästan 20 år. Men jag behöll farmor och farfar. Så vi kallar dem fortfarande för farmor och farfar. Och det gör Jonathan också. Det är hans farmor och farfar också, fast de inte är släkt. Och farmor och farfar firar jul med oss och påsk, midsommar och i fredags fyllde farmor år. 79 år. Och då gjorde vi plankstek. Är plankstek typiskt svenskt? Jag vet inte. Man lägger upp mos på en planka på 2 sidor. Så på kortsidan och långsidan lägger man upp spritsat mos. Och sen stoppar man in det i ugnen så att plankan blir jättevarm. Och moset blir lite brynt. Samtidigt så steker man köttet och lägger på. Och eftersom det är Erikas mamma och pappa och hon jobbar som kock, så gjorde hon egen bearnaisesås. Så det är liksom mos och vi hade entrecote och sen så bearnaisesås. Och det är fantastiskt gott. Och vi var 7 stycken så det blev 7 plankstekar. Om man går ut och äter en plankstek så kostar det nästan 250 till 350 kronor. Det blir lite billigare att göra det hemma. Vi hade det supertrevligt. Och Jonathan kom också hem för han älskar plankstek och så ville han fira farmor. Så vi var 7 stycken. Ja. Eftersom Jonathan kom hem så på lördagen så övningskörde jag med Jonathan till Östersund. Han är 17 år och får ta körkort när han är 18. Så det är 11,5 mil
alltså svenska mil. 10 kilometer är en svensk mil till Östersund. Så han fick köra långt. Och sen när vi var i Östersund skulle vi göra många ärenden. Så han fick köra runt och hit och dit och parkera och backa. Så jag tror han övningskörde i 3 timmar. Han var jättetrött. Ja, och det var fantastiskt att få umgås med Jonathan i nästan 2 dagar. Jag hjälpte honom att städa lite och tvätta lite och sådär när jag kom hem till honom. Min äldsta son säger att det ska du inte göra, mamma. Men jag hjälpte faktiskt honom också när han var 17 år och hade flyttat hemifrån. Så jag tycker att det är helt okej att hjälpa till att tvätta och städa. Men det var inte så mycket, han hade städat själv. Ja, vad står det sen på min lista? Fantastiskt vara ledig torsdag och fredag. Jag har ett schema nu där jag har sista lektionen på torsdag från 8:30 till 9:30. Så jag räknar nästan torsdagen som ledig. För att jag skriver ju böcker för Liber och det tar ganska mycket tid. Så då har jag gått ner i tjänst så att jag har tid att skriva. Just nu har vi skrivit klart, så nu är hela boken på språkgranskning. Så just nu skriver jag inte så mycket utan jag är ledig. Men då renoverar jag hus och jag gör massor med saker. Och det är helt fantastiskt. Ofta torsdag, fredag gör jag många saker med kroppen. Så jag blir trött i hela kroppen. Därför jag tänker så mycket och skriver och rättar. Så att det är mycket som händer i huvudet hela tiden. Då är det väldigt skönt att bli trött i kroppen. Ja, sen står det VFU-elev. Hej alla som kommer nya nu. VFU-elev, vad är det? Alltså jag kommer inte ihåg vad VFU står för. Men jag ska ha en elev nu i, vad blir det, 5 veckor. Från vecka 41 till vecka 46. Som ska följa med mig. Hon håller på att studera till fransklärare. Så hon ska följa med mig och en lärare i Östersund från vecka 41 till vecka 46. Så imorgon, måndag, då kommer hon till gymnasieskolan och sen är hon med mig och ser hur jag gör. Och sen ska hon även hjälpa mig med mina elever. Hon ska själv hålla lektioner. Det ska bli jätteroligt. Hon heter Flora. Och hon bor i Jämtland. Okej, det står för verksamhetsförlagd utbildning. Tack Viktor. VFU, verksamhetsförlagd utbildning. Då menar det att man går ut i verksamheten. Om man ska bli lärare så är ju skolan verksamheten. Ja, så det ska bli jätteroligt och jag tycker det är roligt att diskutera med en blivande kollega. Och jag tycker om att ha VFU-elever. Jag har haft många i svenska. Därför att när jag läste till lärare, då fick jag en handledare som hette Ingvar Sundell. Ja, det är praktik under 5 veckor. Flora, hon är en tjej som ska komma till mig. Men när jag gjorde min VFU, då bodde jag i Uppsala. Och jag fick en som hette Ingvar Sundell. Och hon var läromedelsförfattare och hade skrivit de franska läromedel som fanns då, även svenska. Och så fort jag hade hållit en lektion, då kunde hon sitta... Känner du? Ja, jag ska kolla, Stefan. Då kunde hon sitta, alltså hade jag en lektion, då
kunde hon sitta och analysera den enda lektionen i 2 timmar med mig. Hon frågade mig, ja Marie, varför gjorde du så? Märkte du att när du avbröt dem så blev många elever ouppmärksamma och tappade fokus? Och hon hade hela tiden så här, tänk på det här Marie och tänk på det här Marie. Så jag brukar säga att som lärarkandidat, alltså som lärarstudent, så blev jag hjärntvättad av Ingvor. Och på ett bra sätt. Hon var en fantastisk handledare. Lite roligt. Jag höll en föreläsning 2007 tror jag i Uppsala och då kom hon, Ingvor Sundell. Och så satt hon i publiken och lyssnade på mig. Och då brukar jag alltid berätta att hon har spelat så stor roll för mig. Så då fick hon resa sig upp och alla applåderade. Så jag blev också läromedelsförfattare. Så att göra sin praktik hos en lärare kan betyda väldigt, väldigt mycket för en som ska praktisera. Jag drar upp lite så ni ser. Ja, vad ska jag prata om mer? På torsdag så ska jag åka till Stockholm. Eller jag åker redan på onsdag eftersom det är 65 mil, 650 kilometer till Stockholm ifrån Duved, så tar det ganska lång tid. Så jag ska åka nattåg. Det startar klockan 7 på kvällen, så kliver jag på nattåget i Duved. Och så är jag framme i Stockholm tror jag 5 på morgonen. Men man behöver inte gå ur tåget förrän klockan 7 på morgonen. Så jag får fortsätta att sova från klockan 5 till klockan 7. Men klockan 7 måste jag lämna tåget. Och sen ska jag vara på Liber. Alltså det bokförlag som jag skriver åt klockan 12. För vi ska först äta lunch. Och sen ska vi prata om en lärarhandledning vi håller på och skriver. Och sen klockan 5 då har vi en träff för fransklärare. Så alla som är fransklärare är välkomna att komma. Så ska vi presentera den nya boken. Och så bjuder Liber på vin, ost och baguette. Och sen får alla lärare som kommer en goodiepåse heter det. Då får de en påse med pedagogiskt material och gratis böcker och gratis grejer. Så det ska bli jätteroligt. Och då ska jag föreläsa i 20 minuter om ljudbaserad inlärning. Det ska bli roligt. Och min andra kollega Nicolas, han kommer från Frankrike. Så han ska prata om aktualiteter i Frankrike på franska. Och Victoria ska eventuellt prata om forskningsbaserad metodik och pedagogik. I Stockholm, men ja, om man vilket hörn av Stockholm hölls konferensen? Liber är ett bokförlag. Man kan googla på Liber. Det finns en bra sajt om man vill veta var någonting ligger som heter hitta.se. Om man skriver in Liber Stockholm på hitta.se så står det exakt vilken gata det är på. Den använder jag hela tiden. Hitta.se. Jag vet inte vad ni har för olika sökmotorer för att hitta restauranger och privatpersoner. Och där kan man skriva in ett telefonnummer så får man reda på hela adressen till den personen på hitta.se. Den använder jag när jag inte vet vad jag ska. Och sen använder jag Google Maps. För på torsdag morgon när jag kommer till Stockholm klockan 7, då kommer jag ta en promenad till Liber. Och förra gången jag gjorde det så tror jag att det tog 45 minuter eller 60 minuter att gå dit ifrån Stockholm central. Så jag gick i långsam takt. Och sen så satte jag mig på ett café.
alldeles i närheten och jobbade fram till vi skulle ha mötet. Så det tänker jag nog göra den här gången också. Sen ska jag sova på hotell och jag ska sova på hotell med de andra medförfattarna. Alltså inte i samma rum men på samma hotell. Och då ska vi bo på Södermalm i Stockholm. Och sen åker jag hem på fredagen. Klockan 1 tror jag tåget går ifrån tågstationen. Jag valde faktiskt den här gången att åka senare på eftermiddagen. För förra gången, då åkte jag 7 på morgonen och då hann jag inte ens äta frukost. Och det blev väldigt stressigt. Så då tänkte jag att jag ska utnyttja dagen. Så jag ska träffa en kompis, Åsa, på förmiddagen. Och sen åker jag hem klockan 1. Och så är jag framme i Duved 9 på kvällen. Det tar 8 timmar med tåg. Ja. Så det ska jag göra nu i veckan. Så i veckan jobbar jag bara måndag, tisdag, onsdag. 3 dagar. Och det känns ganska skönt. Var det förra helgen så snöade det och var 4 grader kallt. Och då tänkte jag att oj, nu måste jag byta till vinterdäck. Men så tittar jag på 10 dagars prognosen och såg att nu ska det bli varmt nästan i 10 dagar framåt. Så jag har inte bytt till vinterdäck. Men på söndag ska det bli kallt. Så alltså nästa söndag, om en vecka ska det bli kallt. Så jag måste byta till vinterdäck på lördag. Och månsken har varit i Frankrike och Spanien med skolan denna vecka. Viktor tycker att det känns konstigt att så många svenskar öppnar samtalet med att prata om väder. Ja, det kanske är en sån här samtalsöppnare. Jag frågar alltid folk, hur mår du? Jag frågar inte om vädret, jag pratar sällan om vädret. Men jag pratar oftast och frågar, hur mår du? Hur går det? Hur är det idag? Är allt okej? Och så brukar jag öppna. Ja, så jag ska byta till vinterdäck. I Sverige så får man ha vinterdäck från 1 oktober till sista april, tror jag det är. Många har dubbfria däck. Och jag läste precis alla ni som bor i Sverige, så har det kommit någon lag på alla som har dubbfria däck. Så måste det finnas någon viss symbol på de dubbfria däcken för att de ska räknas som vinterdäck. Det kan vara bra att kolla upp. Man kan säkert googla det och fråga ny lag. Ja, men tack Sandra. Ja, Liber AB, Norra Stationsgatan 69 i Stockholm. Dit ska jag gå ifrån stationen. Då kan man titta på Google Maps och så kan man skriva in Stockholms station och sen den adressen man ska gå till. Då får man en vägbeskrivning. Det är superbra. Ibland pratar jag om IQ och intelligenser med... Ja, Inge-Marie har läst att det är ny lag när det gäller vinterdäck. Och Viktor säger att Google Maps har nästan alltid fel. Och Barbara säger att jag är mycket duktig och att förut åkte du också på konferenser. Jag håller inte lika mycket föreläsningar nu som förut. Men det blir ibland. Och jag tycker det är jätteroligt. Jag älskar att föreläsa. Den största föreläsningen som jag har varit på, då hade jag 700 personer som lyssnade på mig. Då var jag lite nervös faktiskt. Men jag har redan berättat om när jag höll tal för kronprinsessan Victoria och 200 personer.
Då var jag nog nervösast av alla gånger jag någonsin har talat inför folk. Ja, det är roligt att föreläsa. Så kommer min vecka att se ut. Vad ska ni göra i veckan? Ska ni hitta på något roligt? Är det en vanlig vecka? Eller är det en annorlunda vecka? Jag tänkte börja köra live-grammatik på torsdagar klockan 19. Det känns som att nu är jag redo att göra 2 gånger per vecka. Nu har jag mer tid eftersom jag är ledig torsdag, fredag. Och jag körde min första live-grammatik i torsdags klockan 7. Och det var väldigt nyttigt. Jag fick så mycket frågor och då kom jag på att det är jättejobbigt att hitta på 10 exempel. På live, Viktor skriver att jag inte får någon ljudexpert för han kan redan grammatik. Och Kristin säger att hon ska åka med nattåget till Prag om några dagar. Ja, nattåg är ju kluriga. Jag kommer sova i samma kupé som... Det finns 3 sängar. Stefan säger att han skulle vara stolt över att få träffa hennes höghet kronprinsessan. Hon är intresserad av inlärning och pedagogik. Jag har faktiskt pratat med kronprinsessan Victoria vid 3 tillfällen. Och första gången så pratade jag nästan i 20 minuter med henne. Och jag sa fel hela tiden för man får inte säga du till henne. Utan man ska säga ni eller hennes majestät eller ja. Jag sa fel flera gånger. Men vi hade ett jättebra samtal om elever och utbildning. Ja, så på torsdagar så ska jag köra klockan 19.00. För i torsdag så fick jag ganska mycket frågor om tempus, alltså tidsformer. När man använder presens, futurum, konditionalis, preteritum, perfekt och imperativ och presensparticip och perfekt particip och så vidare. Och ni jobbar som vanligt står det. Så att jag måste förbereda lite grann och då tänkte jag rita upp en tidslinje. Men eftersom jag är i Stockholm på torsdag kan jag inte köra live på torsdag. Utan jag ska förbereda mig och köra live nästa torsdag. Vecka, vad blir det? 42. Då kör jag live igen. Nu skriver ni lite grann vad ni ska göra och det är ganska roligt för att nu ser jag inte igen. Jag vet inte hur jag ska göra ibland för att få jo här. Nej. Ni skriver att jag ska besöka flera gånger en psykoterapeut för att Barbara har haft en operation på axeln. Och Marina skriver att veckan kommer att vara som vanligt för mig med sport, lära mig svenska och hushållsarbete. Inga-Maria jobbar som vanligt i Uppsala. Är det höstmarknad på Vaksala torg. Och nu börjar julmarknad. Men att du tycker att det är för tidigt med julmarknad, det tycker jag också. På Vaksala torg, jag har bott i Uppsala i 2 år. Så jag cyklade alltid förbi Vaksala torg. Ja, jag tycker att julmarknad... Och Stefan tycker att Barbara ska bli frisk. Och Viktor hade bättre franskt uttal än läraren. Det är perfekt. Och du har säkert bättre uttal än mig också. Och det får du visst säga, Viktor. Och sen Kristin skriver att jag ska prata om konferensen senare. Och det ska jag göra. Jag kanske kan ta lite bilder och lägga på min dator. Så ni får se
lite grann hur det såg ut på min konferens. För om jag gör så här att om jag åker till skolan och kan visa vad jag ska prata om, då kan jag ju ha olika digitala medier precis som jag har när jag har undervisning i skolan. Jag trivs med att vara väldigt tydlig. Jo, jag pratar om IQ. Alltså intelligens. Nu ska jag bara prata i kanske 5 minuter till. Och sen så ska jag avsluta. Det här kanske inte är språkfika. Det här blir mera språkmetodik, språkpedagogik, språkstruktur. Men det finns ju olika typer av intelligenser. Och det här brukar jag berätta för mina elever. Därför att vissa elever är inte bra på det kanske som man räknar som IQ. Oftast räknar man IQ som den matematiska och lingvistiska intelligensen. Alltså logisk och språklig. Men det finns otroligt många flera intelligenser. Jag har extremt hög faktiskt logikintelligens. För att jag ser väldigt tydligt strukturer. Och jag tror att det är därför jag lär mig språk ganska snabbt. Men jag hade en elev en gång som hade vad kallar de det? Hon hade nästan inget korttidsminne. Så om man sa siffror till henne och sa så här 3, 8, 9, 1. Då kom hon inte ihåg dem. Hon kunde inte upprepa siffrorna. Och då satt jag med henne. Vi köpte in ett program för att vi skulle öka man kallar det för fonetiska loopen i hjärnan. Så 3 timmar 3 gånger per veckan i 6 veckor. Så satt jag med henne och skulle öva. Och då upptäckte jag, man brukar ju kalla att intelligens, det är, har man 100 så ligger man på medel ungefär. Om man har under 80 så har man någon typ av förståndshandikapp kanske. Och har man över jättehögt. Alltså jag tror att Mensa, det är en sån här, man får gå med i Mensa om man har över 160 i IQ. Och då är det matematisk logisk som räknas. Men då upptäckte jag att min spatiala intelligens, jag gjorde det här testet också. Och spatial intelligens, det använder man vid att hitta vägar. Och att tänka i rymd, alltså 3-dimensionellt. Jag har försökt att lära mig spela schack ända sedan jag var liten. Och jag kan inte. Alltså jag har jättesvårt att lära mig att spela schack. Och tydligen så är schack ett spatial intelligens. Att man tänker på något sätt alla stegen i alltså i rumslig, ja. Och sen var det någon av er som skrev att det finns social intelligens. Och social intelligens är ju superviktig om man ska jobba med människor. Och det finns emotionell intelligens, det finns musik, det finns rörelse. Ja, vissa är duktiga på att spela schack. Då har ni antagligen en bra spatial intelligens. Jag brukar säga att jag är vägbeskrivningsdyslektiker. Om jag ska hitta så måste jag titta på en karta. Och sen så ser jag uppifrån liksom hur kartan och vägarna ser ut. Och vart husen är. Så att då kan jag memorera vilken väg jag ska gå. Bara för att kvarteren är som fyrkanter. Och då blir det logiskt. Men jag har jättesvårt att gå ut i skogen och hitta tillbaka. Jag har ingen känsla för vilket väderstreck eller åt vilket håll jag ska gå. Så jag är supersmart på vissa områden och sen är jag inte alls har någon intelligens på andra områden. Jag är ingen bra på att se färger heller. Att se om jag ska måla om ett rum till exempel. Så
om jag har ett litet färgprov så kan jag inte se hur det ser ut. Så vissa av mina rum har blivit väldigt konstiga färger när jag har målat. För jag har tyckt att där ser det bra ut, men sen målar man hela rummet och det är inget bra alls. Autister har ofta ett högt matematisk intelligens och högt minne. Ja. Jag har många elever som har specialområden som de är väldigt duktiga på. Så att vara intelligent betyder inte att man är bra på en viss sak, utan man kan vara bra på väldigt många olika saker. Jag tror det finns uppåt 12-13 olika intelligenser. Så jag brukar säga till mina elever att alla är superduktiga på något sätt. Alla har någonting de är bra på. Ja, mina fina ni. Nu har jag pratat i 50 minuter. Jag har inget mera på min lista den här gången. Om ungefär en timme så finns det undertexter på svenska. Och sen tar det lite längre tid innan det blir undertexter på annat språk. För jag läser igenom när jag har fått den här filmen textad. Jag skickar den till textamej.se. Då måste jag läsa igenom alltihopa. Därför att det är jättemycket stavfel. Och jag står inte ut med stavfel i kommentarerna. Och det tar lite grann tid att läsa igenom allting jag har sagt i 52 minuter. För att få undertexten bra. Så det gör jag först och det tar ett tag. Och sen så trycker jag på alla språk. Och det tar också ett tag. Hej Nadesta, välkommen! Ja, det går att titta på den här i efterhand så att ni får all text. Nu kanske du kan baka en gång till med Erika. Jag tycker om svenska recept. Ja, jag har även gjort kanelbullar. Så jag har gjort en kanelbullefilm. Så ni kan söka på Marie Rödemark, svenska och kanelbulle, så kommer min film upp när jag gör kanelbullar. Och de är så här stora. Jag gör superstora kanelbullar. Vissa frågetecken är punkter i undertexten. Alltså det här med undertexterna är väldigt klurigt. Därför att man får så här autogenererat. På svenska går det inte att få autogenererade undertexter. Det finns på franska, tyska, engelska och säkert jättemånga språk. Men inte på svenska. Ja, tack alla ni fina som skriver att det var en underbar lektion. Det var en lektion den här gången. Precis så som jag har. Men Viktor, jag ska försöka fixa så att alla punkter och kommatecken är bra. Jag gillar att fika med er. Stefan säger underbart, då kommer jag baka receptet. Jag går in på min kanelbulle. Jag har gjort kanelbullar, jag har gjort knäckäpplen, jag har gjort knäck. Jag har gjort potatisgratäng, scones, pannkakor. Jag har gjort det här brödet som är jättebilligt och gott att göra. Om ni går in på min spellista som heter Köket och matord så finns det massor med recept. Och Anna har faktiskt gjort kanelbullar enligt mitt recept. Och Mustafa har gjort kaffe. Det är bra det. Det behövs mycket kaffe till folket. Jag har mitt kaffe i den här termosmuggen. Men som vanligt har jag glömt att dricka mitt kaffe under fika. Tack för att ni har varit med. Vi syns nästa söndag igen klockan 12. Och snart finns det undertexter. Hej då alla. Tack för att ni har tittat. Och Viktor, jag hoppas att ljudet har varit okej hela tiden. Det kanske är mycket bättre uppkoppling här på skolan. Jag vet inte. Snart undertexter. Hej då alla!